Nu tänkte jag prova att koppla in en Airport Express här i mitt bibliotek. Framförallt för att jag tänkte använda mig av AirPlay och köra ut musik till en stereo via uttaget här. Där finns ett uttag som ska vara för både som man kan använda som optisk eller som 3,5 mm plugin. Men vi ska se hur lätt det går. Sluter Ethernet-kabel där. Och sen ska vi se till att få lite spänning i burken också. Så, nu har vi kopplat in det så ska vi se vad som händer. Den lyser lite gult där i alla fall. Jag hoppas att mitt nätverk fungerar här. Se, sladdarna drar lite i den. Vi låter den. Hade ju varit bra om jag hade kunnat se hur den reagerar. Så. Jag får väl plocka upp mitt Airport-verktyg kanske. Nu börjar den blinka här. Jag plockar upp mitt Airport-verktyg. Nu står det här uppe att det finns en annan enhet på mitt nätverk. Här är mitt befintliga nätverk. Jag har en Airport Extreme. Och så har jag en annan Airport Extreme som står i en annan del av huset med kabel emellan. Ser man på den heldragna linjen. Här är sträckad linje. Och du har en Airport Extreme i en annan byggnad. Vi har ingen kabel emellan idag så vi kör från den här till den här med trådlöst. Det kanske inte är det bästa men det fungerar bra här för att vi vill inte koppla ihop det med sladdar för att det kan bli problem när det åskar och så, att det blir potentialskillnad och att det slår ut. Men nu hade vi en ny här uppe. Ska vi se här. Går vi upp. Där finns det. Airport Express. Ska vi se här. Nu förbereder. Undersöker basstationen står det. Där kom den upp. Basstation som ska utökas. Då vill jag ju ha att det ska vara min huvud. Och sen kallar vi den här för biblioteket. För vi har ett rum som vi kallar för biblioteket här. Och så trycker vi nästa. Och nu står det att inställningar för biblioteket. Nu stavar jag lite fel där så nu får jag ändra sig. Biblioteket har uppdaterats. Ska vi se vad som händer. Glömde ett B där i namnet. Ja, den jobbar på i alla fall. Nu börjar den lysa grönt. Någonting håller den på med. Antar att den för över. Nu, inställningarna är klara. Ska vi se vad som händer med nätet. Titta här på nätverksbilden. Nu ser vi att det kommer en sladd till den här enheten här också. Där är det en liten sträcka. Så nu ser nätverket ut så här istället. Grejen att jag har den här som huvud, det har bara blivit så. För jag har 4G-router här uppe för att få det lite lättare här bakom. Så jag har gjort så. Egentligen så skulle man ju kunna lägga alla direkt till internet där. Men nu har det blivit så här. Och den vill uppdatera programvara. Kommer det komma upp en röd cirkel här nere? Att den vill uppdatera programvaran i den här. Det kan vi väl göra. Passa på att byta namn här. Också så att det blir rätt. Det ska ju vara lätt att fixa. Och så kopplar den ner för att få byta namnet. Så. Och så ska vi uppdatera programvaran i den så att vi har den senaste. Ser jag också här i mitt Airport-verktyg att det är ingen annan som har någon röd cirkel heller. Så det är ingen annan som behöver uppdatera sin programvara just nu. Håller den på att jobba där. Med att uppdatera. Tanken är sedan då att man kan via AirPlay köra musiken till högtalarna
i studion här i det här rummet. När man sitter här och kopplar av så är det lätt att skicka över musik från Spotify via från datorn eller från mobiltelefonen. Det är bara att välja AirPlay och köra över musiken. Så nu laddar jag ner mjukvaran. Ta en liten stund. Jag har en 4G-koppling idag som ger runt 24 megabit. Jag har dubbla riktantenner på taket för 4G. Så jag har en nedström på ungefär 24 megabit brukar ligga på. Ibland så pikar den på upp mot 30 megabit. Startar den om, står det. Och alldeles strax är den färdig. Slocknar den. Här nere om ni kikar på den indikeringslampan där. Den är gul när den håller på, så blir den ju grön. Är det okej? Okay. Och det är det enda interfacet som finns mot användaren. Sen så är det då en USB-port där bak. Om man vill göra den här, koppla in en skrivare exempelvis. Och sen så är det en Ethernet-port på den här lilla AirPort Express då. Storleksmässigt 10x10 cm. Är den. Oh, nu lyser den grönt, så då ska den vara okej nu då. Så ja, nu är nätet uppe och flyger. Jag hade ju installerat min AirPort Express här. Det jag har gjort nu är att jag har satt i en 3,5 mm RCA-plugg här in i AirPort Expressen som sedan är kopplad till stereon här inne i rummet. Så den ligger kvar här också. Så nu tänkte jag visa här då, om jag startar en låt i Spotify. Så spelas musiken i datorn nu. Trycker jag då den här optionstangenten här, allt och ljud, volymknapp. Så får jag upp inställningar för ljudet. Och där kan jag trycka på AirPort Express. Och förhoppningsvis då. Och då hör ni att musiken hoppar över till stereon här inne i mitt lilla bibliotek istället. Det var vad jag ville visa. Nu funkar det. Nu ska jag njuta av musik här i mitt bibliotek. Hej hej!